Jag förmodar jag att vi är live från Järvaveckan. Mitt namn är Paris Amiri. Jag kommer hålla i den här panelen då med ungdomsförbunden. Det märks att de är det för att de pratar redan utan att vara tilltalade. Det blir ett vilt snack här, förmodar jag då. Vi ska prata om unga och EUs framtid inför då EU-valet den 9 juni. Hoppas att alla har stenkoll på. Kommer ni kanske ha efter idag. Och vi ska då tillsammans undersöka hur fler ska kunna bli engagerade. Vems fel det är kanske att de inte är det idag. Känner förtroende för politiken. Och vi kommer även hinna diskutera ett antal sakfrågor i EU utifrån då ungas perspektiv. Väldigt trevligt. Så nu kommer jag då be våra ungdomsförbundsrepresentanter att presentera sig med gamla goda för- och efternamn, titel eller roll och respektive förbund. Men också så vill jag veta vad det enskilt viktigaste området enligt er är nu i EU-valet. För att pressa er lite grann när det är så här kort kvar inför valet. Varsågod, vi börjar i Douglas ände. Hej! Hej! Douglas Thor heter jag. Jag är förbundsordförande för Moderaternas ungdomsförbund. Och den absolut viktigaste frågan i det här valet tycker jag är Ukraina. Att se till att ge stöd till Ukraina att de vinner det här kriget. Det är för deras egen skull men också för vår säkerhets skull och hela världsordningen. Att man inte ska kunna få några framgångar med att inleda ett krig så som Putin har gjort. Intressant. Tack så mycket. Näst på tur. Hej! Hej, Caroline Fonsett heter jag. Jag är förbundsordförande för Centerpartiets ungdomsförbund. Och vid såna här frågor brukar jag alltid svara klimatet, för att det är vår tids stora ödesfråga. Men jag måste också säga att Ukraina vinner kriget. För att om vi vaknar upp i ett Europa där Ryssland har vunnit, så är det ett helt annat Europa vi ser. Och därför måste vi stå upp för Ukraina. Redan alltså ett formatbryt som är två ämnesområden. Vi försöker hålla oss till ett när vi går vidare med nästa kandidat. Hej! Hej, jag heter Erik Berg. Jag är förbundsordförande för Liberala ungdomsförbundet och också kandidat för Liberalerna i det här jätteviktiga valet. Jag tycker att det viktigaste som vi behöver se görs i Europa nu, det är att utöka själva formerna för samarbetet. För oavsett vilken viktig fråga vi politiker nämner från den här scenen eller någon annanstans, så behöver vi ett starkare Europa. För om vi har mer splittring kommer vi aldrig klara de stora frågorna. Så alltså utöka EUs mandat och inflytande? Ja. Okej, tack så mycket. Hej! Hej, Lisa Johansson Nåbo heter jag, är förbundsordförande för SSU som är Socialdemokraternas ungdomsförbund, och även jag är kandidat i det här valet, står på plats nummer 7 på Socialdemokraternas lista. Och jag vill ha ett Europa som faktiskt står upp för folkrätten. Oavsett om det är i Ukraina eller i Palestina, så behöver vi politiker som faktiskt försvarar barn och ungas framtid. Och då måste man stå obevekligt på folkrättens sida, och det tror jag att EU behöver bli bättre på, och det vill jag gärna bidra till. Tack så mycket SSU och Lisa som alltså nämnde då folkrätten. Näst på tur. Ja, Leon McManus heter jag. Jag är 23 år gammal, kommer från Göteborg, och jag är språkrör för Grön ungdom. Och jag tror att ni kan gissa vilken fråga som vi tycker är viktigast i det här valet. Och det är såklart klimatet. Så vill ni gå och rösta för ett parti som kommer ta klimatfrågan på allvar det här valet, då ska ni rösta på Miljöpartiet. Tack. Tack, vad tydligt. Då har vi näst på tur. Hej. Hej, jag heter My Kålike och jag är vice ordförande för Ung Vänster. Den allra viktigaste frågan i det här valet handlar om antirasism och internationell solidaritet. Att få stopp på Israels ockupation och folkmord av Gaza och Palestina. Det är det mest akuta vi måste göra nu. Tack så mycket, My. Hej. Hej, Stefan Sermis heter jag. Jag är förbundsordförande för Kristdemokratiska ungdomsförbundet och kandidat för Kristdemokraterna i det här jätteviktiga EU-valet. Och den absolut viktigaste frågan för mig och oss är att vi ska få mer pang för pengarna och ha ett EU som fokuserar på de riktigt stora frågorna. Och det är freden på kontinenten. Det är? Freden på kontinenten. Freden. Dialektal språkförbistning. Har vi avhandlat det också? Gud vad trevligt att vara igång. Tack så mycket för de första känningarna på ämnesspridningen. Då ska vi då rulla tillbaka det här till att prata om det bristande valdeltagandet. Unga har ofta ett lägre valdeltagande i EU-frågan. Och det är ju en siffra som Järvaveckan också har berättat om i veckan. Att bara en av fyra med utrikesfödda föräldrar röstar i EU. Partierna har ju en avgörande roll i EU-valet. Det är 21 mandat som vi då har att förfoga över från Sveriges håll. Hur kan vi öka ungas deltagare?
och säkerställa att deras röster hörs i den europeiska demokratin? Det är så pass grundläggande frågor. Jag tycker att vi låter alla få en chans att svara på det, men vi börjar hos Leon. Grön ungdom. Nej, men alltså, jag tycker inte det är så himla konstigt att unga inte går och röstar. Alltså, varför skulle man ha förtroende för politiker och politiken? För det har vi ju sett att så här, ungas förtroende för att politiker kan lösa samhällsproblem har ju sjunkit jättemycket. Det är ju också så att vi är den första generationen som kommer få det sämre än våra föräldrar. Och det här handlar inte bara om liksom, klimatet, att klimatförändringarna kommer göra att vi får en sämre levnadsstandard än våra föräldrar. Utan också när det kommer till bostäder, när det kommer till trygga jobb, när det kommer till att rasismen ökar jättemycket. Man ser ju inte att politiker löser de här problemen. Så att, det skulle jag säga till politikerna i det här landet. Lös de problemen som unga står inför. Då tror jag att fler kommer gå och rösta. Så unga känner sig inte sedda eller inkluderade av dagens politik? Är det det du säger? Mm, det skulle jag nog säga. Vi hade en replik här från My Kårlycke från Ung Vänster. Nej, inte en replik egentligen. Jag tycker att det är helt och hållet förståeligt varför unga inte i så stor utsträckning röstar i EU-valet. Det här är ju en David Goliats kamp. Vi pratar ju om att EU är ju en överstatlig institution. Och det är väldigt svårt för unga idag att påverka helt enkelt. Vi vill ju minska EUs makt så att unga och alla andra kan påverka till exempel och protestera mot när kommunen höjer hyrorna eller för den delen när lönedumpning sker på arbetsplatser. Det här sätter ju EU stopp för idag med en massa olika regler. Och det är ju det här vi måste jobba emot. Vi måste ju minska EUs makt så att unga kan påverka mer. Så vi då håller fram att vi behöver minska EUs makt, att unga känner att överstatligheten är ett problem. Erik Berg från LUF, du ville nämna att ni ville utöka EUs mandat, så jag tycker att du får vara näst på tur. Hur ska vi öka ungas deltagande och engagemang i just EU-valet? Ja, men jag vill nämna två problem egentligen. Den första är att den vanligaste ålderskategorin på en Europaparlamentariker är någonstans mellan 60 och döden. Så folk måste se till att rösta på unga kandidater, på mig eller kanske på Lisa om man är sossig. Men sen så skulle jag också vilja säga då att EU behöver också utöka det ansvar man tar och den delaktighet man har i problem som känns igen för unga personer. För när vi står och pratar om saker som händer hundratals mil bort medan man ser stora problem och utmaningar i ett eget egna bostadsområde, då behöver EU såklart också göra mer på plats. Som exempelvis att ha en gemensam europeisk federal polis så att vi kan stoppa gängen. För jag tror att människor ser skjutningarna här mycket tydligare än vad man kan se problem som sker på andra kontinenter, även om EU måste lösa båda. Så det här är raka motsatta då till att minska EUs makt. Luff är inne på att vi ska öka då det polisiära samarbetet, en så kallad federal polis för den här gränsöverskridande gängkriminaliteten. Men jag tänker att vi då vänder oss till din bordsgranne för nästa tur att svara. Hur ska vi öka ungas deltagande i EU-valet? Men jag tror att vi behöver inse att det här är ett samhällsproblem. Alltså, i den senaste ungdomsbarometern så visade det sig att var fjärde ung kille inte tror att demokratin är det bästa styrelsesättet. Mm. Dessutom så ser man att unga allt tycker att vi går i fel riktning när det kommer till samhällsutveckling. Alltså det här är ju ett hot mot demokratin för att man känner en misstro till att politiken kan lösa saker. Så att jag ser att absolut, politiken behöver göra mycket och politiker behöver ta ett större ansvar här. Men hela samhället behöver göra det. Vi ser också att mycket, mycket färre skolor än vanligtvis har anmält sig till skolvalet till exempel. Det finns det här EU-valet. Och det är inte så konstigt att unga kanske tycker att demokratin och EU känns på långt håll om man inte ens får det där man är som mest i skolan. Misstro demokratin alltså i grunden. SSU, Lisa, vad tänker du kring att öka ungas deltagande och engagemang i EU-valet? Nej, men jag håller med om mycket som har sagts, så jag tror att mycket liksom kokar ner till att EU eller politiken för den delen inte prioriterar unga och har inte gjort det de senaste 30-40 åren. Istället så, ja men här i Sverige så plockar man bort den avgiftsfria tandvården för 19-25-åringar för att ge den till pensionärer istället. Man satsar pengar på att sänka räntekostnaden för de som redan har köpt sitt boende. Och det där, den trenden finns i hela Europa. Medan för oss som är unga som vill slå sig in på bostadsmarknaden, som vill slå sig in på arbetsmarknaden, som vill bli vuxna och få möjligheten att starta ett
vuxenliv. Där görs det inga satsningar, utan det är för de som redan har, som redan är rika, som redan är resursstarka, och inte på oss som försöker nå dit. Och det tror jag skapar en misstro till politiken eller samhällets förmåga att lösa gemensamma problem. Så det bästa vi kan göra är att välja bättre politiker som faktiskt ser till att prioritera unga och se att det är en investering i framtiden att satsa på de som är unga nu och inte fånga upp dem när de redan är 80 år och har dålig tandhälsa. Utan har man en 17-åring som behöver liksom tandställning, ska inte den behöva tveka på om man har råd med det, för att om några år så kommer ju den avgiftsfria tandvården försvinna. Hårda bud mot äldres tandhälsa, alltså från SSU och Lisa. Men ni pratar också om att unga då inte skulle prioritera unga i politiken på nationell nivå, menar ni också då? Och EU. Absolut. Ja, vi går vidare till Stefan Sarmes. Vad tänker ni kring det? Hur ska man då öka ungas deltagande och engagemang i EU-valet? Ja, men för att hålla mig till ämnet och till EU-frågan specifikt, så när jag träffar unga och pratar med dem om EU i allmänhet, så möts jag ofta av ganska negativa åsikter. Man uppfattar att EU försöker detaljstyra deras liv, men man ser inte riktigt EU i de större frågorna. Det är ju för att EU inte har tagit sitt ansvar i de riktigt stora frågorna. Man har inte tagit sitt ansvar i att bekämpa gängkriminaliteten som är gränsöverskridande. Man har inte tagit sitt ansvar för tillväxten i Europa så att vi unga har ett jobb att gå till. Man har inte tagit sitt ansvar för att säkerställa freden på kontinenten. Och här tror jag är liksom den avgörande punkten, att vi måste ha ett EU som fokuserar på rätt saker. Och därför, om man vill ha ett EU som fokuserar på rätt saker, då ska vi rösta på ett parti som vill smalna av EU men som ändå är varma EU-vänner. Och framförallt så ska man rösta på unga kandidater, och därför kan man rösta på mig. Vad är det de satsar fel på, menar ni? Ja, men man lägger till exempel tid på att höja åldersgränsen på EPA-traktorer. Man försöker detaljstyra schemaläggningen i svensk äldreomsorg och räddningstjänst, regleringar av snus. Det finns liksom en oändlig lista med saker som man lägger tid och pengar på. Jag undrade när EPA och snus skulle komma upp. Det är inte sista gången den här debatten. Vi ska få in MUF, alltså Douglas Thor. Vi har hört här att EU satsar på fel saker, att det kan vara en del av problembilden. Hur tycker ni att man ska göra för att öka ungas deltagande och engagemang i EU-valet? Ja, men får jag börja i en kanske lite mer positiv ton då än vad som brukar gå i detta? Sverige har ju, även om vi då ser att unga har lägre valdeltagande än snittet i resten av befolkningen, så har ju Sverige och unga i Sverige i förhållande till andra länder ett högre valdeltagande. Ifall man kollar med tiden så ser man att valdeltagandet ökar. Ifall man kollar ungdomsbarometern ser man att fler än någonsin, även om det är fortfarande en ganska låg andel, men det är fler än någonsin av unga som svarar att de känner att det är viktigt att påverka samhället. Alltså jag ser ändå ganska positivt på vår generation som ansvarstagande, som några som vill förändra och så vidare. Jag är lite rädd för vissa typer av rörelser. Bland annat så har vi kanske på agendan ska prata om det här med generation Greta, folk som demonstrerar, där man, och det har getts uttryck för att man inte tycker att demokratin och politiken är vägen framåt, hur man ska engagera sig. Jag tycker folk ska engagera sig på det sätt de vill, men jag tycker det är tråkigt att man inte väljer att gå demokratins väg, utan tänker att man ska engagera sig på annat sätt. Ska man förändra i samhället, ska man förändra hur vi bestämmer våra lagar och så vidare, då är det via demokratin. Hur ska man göra då? Ja, tack. Jo, då något blandat budskap från Douglas Thor än så länge. Ja. Kul med engagemang å ena sidan. Unga måste engagera sig mer. Men om vi fokuserar på valdeltagande då, hur ska vi få dem att gå till valurnorna innan och på den 9 juni enligt MUF? Mm. Då tror jag att, som sagt, jag tror att det av att man har ett större samhällsengagemang kommer fler gå och rösta nu än tidigare. Och det andra handlar om det som vi ofta alla här på scenen enas om. Skolorna måste ta ett mycket större ansvar i att vi får komma in. Alltså de behöver inte ens arrangera. Vi kan göra det. Vi kan arrangera. Vi kan komma dit och fixa alltihop. Det enda de behöver göra är att säga ja. Då vill jag att vi riktar tankarna till vems, några har varit inne på det redan, vems ansvar eller skuld detta skulle vara. Douglas är ju en otrolig optimist, men tycker vi ändå ska lägga lite tid åt att faktiskt rikta skuld. Det är nyttigt ibland. Så den här, några har nämnt det, misstro mot demokratin i grunden. Vems fel är det? Vi börjar hos Caroline. Nej, men jag tror att det är en kombination, och Stefan var inne på lite av det tidigare, fast på helt fel sätt tycker jag. För vi ungdomsförbundare är så bra på att när det kommer till just EU, att prata om allt som EU gör dåligt. Alltså man pratar till exempel om snusfrågan som inte ens är uppe just nu, och om det skulle vara uppe så skulle alla partier hålla med varandra om att EU inte ska lägga sig i svensk snus. Ändå så är det det vi pratar med unga om, och då är det inte så konstigt att unga får en bild av EU som några som lägger sig för mycket och lägger sig i deras liv, för de unga politikerna säger ju det. Men
Jag skulle säga att vi alla bär ett ansvar för det här. Det är inte bara politiken, till mångt och mycket är det politiken. Jag vill också hävda att så som politiker har betett sig på sistone. Alltså vi ser en granskning för bara några veckor sedan om att Sverigedemokraterna har skattefinansierade trollfabriker på sitt kansli. Det är klart man får misstro för demokratin när man vet att inte ens politikerna kan sköta sig. Så att det är en kombination av att politiken behöver skärpa sig, demokratin behöver göras mer närvarande på gator och torg, i skola. Så att det är ett helhetsgrepp som Sverige behöver ta. Så det ska alltså handla om hur politiker beter sig. Jag vill följa på det här med åldersföraktet som förekom alldeles nyss. Att det är nämligen så, någon var inne på att kandidaterna är mellan 60 och döden och att 80-åringar har uselt tandhälsa. Det har jag även jag kan säga. Men det här valet så har då median, eller vad säger man, genomsnittliga åldern för kandidaterna är 44 år. Och jag tror att ni alla är 23 till 33. Är det för högt? Vill jag bara fråga. Du kan nicka eller skaka. Det är nog lite högt. Roligt. Det kommer flera sådana här avstämningar. Vi hade en replik från Ung Vänster, My, apropå det att det är politiker som beter sig för illa. Att det skulle vara huvudsakliga problemet. Ja, men verkligen. Ja, det är ett problem att politiker ignorerar eller till och med hånar klimat- och fredsaktivister på det sättet som till exempel SD gör. Vi ser att idag så är det unga som leder vår tids allra största klimatrörelse. Som leder och demonstrerar för ett fritt Palestina varje vecka. Och det är ju det här unga engagemanget som politiker struntar i. Och det är ju klart att man tappar tilltron för demokratin när inte politikerna lyssnar. Den här generationen unga har ju fått nog av att vädja inför politiker år efter år att till exempel ta klimatet på allvar. De har helt enkelt bestämt sig för att ta tillbaka framtiden. De är vår generations hjältar. Och vi står med dem. Vi är ju på varenda Fridays for Future-demonstration. Vi är ju med varje vecka på Palestina-demonstrationerna. Var är alla politiker? Var är alla ni? De har nog varit här just den här veckan, men det är en bra fråga. Vi går till Erik Berg, Luff. Hon var inne på då dåliga, att det är politikernas beteende som skapar den här misstron. Vad kan ni se skapar misstron? Jag tycker nästan att det är en naiv debatt än så länge, för ingen har pratat om de massiva utländska påverkansoperationerna som Sverige utsätts för varje dag. Alltså nu i veckan har vi läst om att alltså den iranska diktaturen finansierar terrorattacker i Sverige. Vi vet att Ryssland använder gigantiska trollfabriker för att påverka. Och här på Järvafältet har vi ju upplevt det genom manifestationer och kampanjer mot socialtjänsten som gör sitt absolut bästa för att lyfta människor som har problem och utmaningar i de här stadsdelarna men som utmålas som monster av utländska makter. Det är helt sinnessjukt och det här behöver ju EU om någonting ta tag i med gemensamt cyberförsvar och att vi börjar reglera socialt media. Därför att idag så när varje ungdom här och runt om i Sverige laddar ner TikTok, då får man den kinesiska diktaturen på köpet in i sin telefon, så kan det inte vara. Lite så grovt skulle nog inte Kina hålla med om att det är. Tack så mycket, Luff. Vi går vidare till Leon McManus från då Grön Ungdom. Ja, nej men alltså, jag håller med om det Erik säger, men det som man inte nämner är ju att just att Sverigedemokraterna jobbar med liknande metoder när det kommer till internet. Alltså att man har så anonyma trollkonton som sprider desinformation, som sprider liksom ett budskap om splittring och misstro mot politiken. Och det är klart att blir man matad med det budskapet varje dag i sociala medier, det är inte så jättekonstigt att man inte har jättehög tilltro till politiken. Men jag skulle återigen liksom vill jag komma tillbaka till att så här, det handlar om att politiker också måste lösa de problemen som unga ser. Att så här, man är skitorolig för klimatförändringar, vad det kommer göra med vår levnadsstandard och vårt sätt att leva. Man är jätteorolig för liksom, bostadsmarknaden, hur man ska komma in på den. Och istället för att faktiskt se till att lösa de här problemen så brukar politiker istället se till att skylla på massa andra minoritetsgrupper. Liksom, skylla liksom alla problem på invandrare. Det tror jag är ett jättestort liksom, stor anledning och ett stort problem som gör att människor inte känner att man liksom tror på demokratin och politiker för att de bara skyller ifrån sig på framförallt minoritetsgrupper.
Så att politiker skulle enligt er då skylla ifrån sig på minoritetsgrupper. Nu har inte vi Sverigedemokraternas ungdomsförbund med här idag. Ungsvenskarna som dock blev inbjudna ska vi markera. Att unga inte skulle bli prioriterade i politiken lyfter grön ungdom som en av sakerna till liksom ökad misstro. Och det är lätt att nämna då desinformation och trollfabriker för just detta val möjligen. Men sist det var val och även då lågt valdeltagande bland unga så var ju det inte en faktor. Men om vi då vänder oss till Douglas Thor borta i änden, sista utläggningen om just misstrobiten innan vi går vidare. Vad tror ni är en viktig grogrund för misstron att undersöka? Jag tror misstron grundar sig i lite olika saker. Delvis då politiker som säger en sak gör en annan. Man har det här vänder kappan efter vinden och så vidare. Sådana saker skapar misstro. Att man inte lyckas lösa problemen som människorna ser i samhället. Åker ut och frågar unga idag vad som är den viktigaste frågan. Vad är de största problemen i Sverige? Det är ofta kriminalitet eller vården och sådär som de svarar. Och så ser de inte att det blir bättre. Alltså vården har varit en fråga under väldigt lång tid. Sen kriminaliteten blir stor i Sverige har det varit en fråga under väldigt lång tid. Och man känner inte att det blir bättre. Och då är det klart att det skapas en misstro till förmågan av de här politikerna att lösa det. Men där, jag vill också understryka detta igen då. Trots att man säger att det har ökat med desinformation, trots att man säger att det liksom har blivit sämre, och det finns mycket som talar för att det har blivit det på många sätt, så ser vi ett ökat valdeltagande. Så just den förklaringsmodellen är nog lite svår. Det skulle kunna vara så att den påverkar negativt, att det hade kunnat vara ännu bättre utan. Men där tror jag, det är det. Ha en stor tilltro till vår generation. Ha en stor tilltro till att de kan skilja på desinformation och riktig information. Ha en stor tilltro på att de vill förändra, att de vill gå och rösta. För det är det vi ser. Resultatet är mer samhällsengagemang och fler som väljer att gå och rösta. Och det går lite emot när man hör hur de andra resonerar, tycker jag. Jag trodde du skulle säga mer sociala medier i Douglas Thor, den här optimismen. Ja, spännande. Det är ju verkligen en ödesfråga. Lisa, SSU har viftat i evigheter. Så en sista replik på detta ämne. Varsågod. Men för det Douglas missar är att polariseringen också ökar och skillnaden är i vilka som går och röstar ökar. Fattigdomen blir allt mer påtaglig för vissa, medan rikedomen blir allt mer en verklighet för andra. Klyftorna i samhället, i Sverige, i Stockholm, i Europa ökar. Och då ökar också polariseringen och då också desinformation, hatkampanjer, människors ovilja mot varandra. Så det viktigaste vi kan göra för att komma till bukt med det här är ju minska ojämlikheten. Att faktiskt ha politiker som löser problem, för det är ju politikens roll. Men sen, jag är också jävligt trött på att höra på liksom gamla människor som klagar på dagens unga generation som lata eller oinformerade, inte bryr sig. Vem är det som har uppfostrat dem då? Ingen har hatat äldre människor mer i någon panel jag har hållit i. Det är ju fantastiskt. Nej, men alltså, man måste ta ansvar också. Om man själv går runt och tycker att ungdomar de bara stökar och bråkar och håller på. Ja, titta dig själv i spegeln. Vågade du säga till ungdomen som stökade på bussen? Har du lärt dina barn att ta en delaktighet i demokratin och vara en bärare av goda värderingar? För att vi får ju höra hur liksom barn kastar glåpord mot politiker framför deras föräldrar och föräldrarna säger ingenting. Det är ju det som skapar ett politikerförakt när vuxenvärlden backar tillbaka och inte tar det ansvaret jag tycker att man naturligt borde ta. Så att nu har vi landat i anekdotisk bevisföring. Ja. Snart kommer någon nämna någon kvinna namn Gunnel de har träffat en gång i Malmö. Så nu går vi vidare. För nu måste vi då prata om det som också ligger i fatet. Det här jag var inne på inledningsvis, att utrikesfödda särskilt inte går till valurnorna i särskild tillräcklig utsträckning. Och att då är frågan om hur områden med låg tillit till samhället och myndigheter som känner stort utanförskap och socioekonomisk utsatthet, hur de ska känna sig då att de har en plats i politiken och är speglade. Caroline, varsågod. Nej, men jag skulle säga att där är ju problemet att det som de upplever som demokratin oftast är de som också misstänkliggör dem. Alltså vi har en regering idag som har genomfört visitationszoner som har fått hur mycket kritik som helst från experthåll. Lagrådet har totalt sågat det här förslaget men man fortsätter ändå att göra det, vilket också har fått kritiken att ja, men det här innebär att man ger staten möjligheter att på misstänkliggörande grunder misstänkliggöra de här ungdomarna ute i vissa områden. Och det är ju sådana grejer och sån politik som också skapar misstro till politiken. Det i kombination med att demokratin väldigt sällan också är närvarande. Det är ju därför Järvaveckan är ett så otroligt bra initiativ och bra projekt för att faktiskt se till att politiker prioriterar att komma hit och prata med invånarna i hela landet, även här.
Då har vi då Stefan Sarmes, KDU. Hur skulle ni säga att ni ser på den frågan om grupper då med låg tillit till myndigheter och som i stor utsträckning är utrikesfödda och lever i utanförskap? Nej, men jag tror att för att spinna lite vidare på det Erik Berg nämnde tidigare om utländska påverkansoperationer så är de här områdena också särskilt utsatta för påverkansoperationer och där måste det skyddet stärkas. Människor i utsatta områden måste kunna få tillgång till rätt information, tillgänglig information som gör att det är lätt att gå och rösta. Och jag tror förlåt, också... är det bara desinformationskampanjer som spär på misstänkliggörandet av utrikesfödda i Sverige? Ja, jag skulle säga att inte bara utländska desinformationskampanjer, även inrikes politiska desinformationskampanjer bidrar till det. Och jag tycker också att det är fel att anklaga regeringen för att aktivt misstänkliggöra människor i utsatta områden. Tvärtom så gör ju, jag säger att många vill ta replik på det, tvärtom så gör ju regeringen det som krävs för att faktiskt lösa problemen som finns i utsatta områden och hjälpa människorna, vanliga människor, hederliga människor i utsatta områden att leva sina liv i frihet. Till skillnad från de som inte är hederliga, tänker du? Eller ja, men gängkriminella är inga hederliga människor. My Kårlycke, du ville ha en replik på det, Ung Vänster. Ja, men så här. Jag kommer från ett utsatt område. Jag bor i ett utsatt område nu, född, uppvuxen och kommer därifrån. Jag är organiserad i Ung Vänster på grund av att jag saknar tilltro till det här systemet. Jag saknar tilltro till den här regeringen, den här rasistiska regeringen. Vi ser ju hur, jag ser hur mina grannar inte har råd att betala hyran. Jag ser hur mina grannar har svårt att köpa mat till sina barn. Det här är ju inte konstigt att folk inte har tilltro till systemet. Det är inte, problemet är inte att folk har så låg tilltro. Problemet är systemet och varför det är, ser ut som det gör. Sen ska vi också komma ihåg att jag pratar med hur många 16-åringar som helst som också inte vill organisera sig på grund av att man vet att man kommer bli utsatt för sexism eller rasism. Och det är ju någonting som den här regeringen och alla de partier som till exempel stöttar SD just nu är skyldiga till. Det Douglas, är det Douglas Thor, tack så mycket My Kårlycke. Douglas Thor från alltså Moderata ungdomsförbundet. Ung Vänster här väljer att lyfta då, apropå låg tilltro att det skulle vara ökad rasism och sexism i samhället som en grund av det vissa har det svårt. Vad vill ni lyfta som särskilda problem och hur man ska komma åt att det finns många med låg tilltro till demokratin och samhället i utanförskap? Jag tror det handlar om i vilken mån man känner sig som en del av samhället. Alltså i vilken mån är det lätt att få jobb, i vilken mån talar man samma språk, i vilken mån har man samma kulturella referensramar och så vidare. Det är ju integration som det handlar om. Och att få integration är den största problemen när du frågar människor själva i de utsatta områdena. Det är oftast då tryggheten att man ska få till det. Det var som anekdotiska olika exempel och så vidare och de som känner mig vet att jag är statistiknörd. Kollar man i de här utsatta områdena, Järvaveckans initiativet bakom Järvaveckan har själva gjort ett gäng opinionsundersökningar. Det finns alltså majoritet bakom, även om jag inte är ett jättestort fan av visitationszoner som förslag, så finns det alltså en majoritet i de här utsatta områdena som tycker att det är bra, som tycker att anonyma vittnen är bra, som tycker att man ska gå mycket hårdare mot de här gängkriminella för att de är trötta på det. De är trötta på det och de är trötta på politiker som bara kommer ut och säger nu ska det vara sammanhållning men inte gör några förslag. Magdalena Andersson kom ut i ett utsatt område efter ett mord och var så här, vad kommer du här att posera för? Dra härifrån. Vi vill inte att du ska vara här och hålla på att utnyttja detta. De som ska förändra någonting. Gunnar Strömmer däremot när han kommer dit och pratar med dem. Vad vill ni se mot gängen? Frågar han då. Då presenterar de olika saker. De vill se hårda tag mot gängen. Sen vill de såklart se satsningar så att deras barn klarar skolan. De vill se till att folk som är här också kan få jobb. Det är det som är sammanhållning. Trygghet i grunden, att man kan få jobb, att folk kan klara skolan och så vidare. Det är grundläggande politik. Tack så mycket Douglas Thor, alltså från MUF. Nu ska vi ge tolkarna en viss chans att hänga med i detta ordflöde som just välde över oss. Douglas Thor pekar alltså på att låga tilliten kan bestå i minskad trygghet och minskat förtroende för politiker genom denna fråga. Och vi hade önskan om replik från Caroline, men jag vill också att du berättar om hur ni ser på den frågan om låg tillit till myndigheter och val, särskilt i utanförskapsområden. Nej, men det är ju helt förskräckligt. Alltså, vi från politiskt håll har ju misslyckats något ofantligt
Och det är inte, jag säger inte att det bara är regeringens fel att det är så. Men ett problem är att man mer pratar om att man ska sätta dit folk och misstänkliggöra folk snarare än att prata om att bekämpa segregationen till exempel. Se till att satsa pengar på skolan, på bostadsbyggande, på arbeten och så vidare. Jag ser också ett annat superstort problem. Och det är att för bara några år sedan så har man sett hur hela, liksom, hela Sveriges befolkning börjat bli representerade i politiken på ett helt annat sätt. För på samma sätt som vi behöver prata om att unga ska finnas representerade i Europaparlamentet och så vidare, så måste ju alla människor finnas representerade, och inte bara i en ålderskategori, utan ursprung, etnicitet, religionstillhörighet, alltså allt sånt är superviktigt för att människor ska känna sig representerade i demokratin. Så att allting handlar ju inte om att nödvändigtvis kryssa en ung, utan kryssa någon som på något sätt speglar din identitet om du tycker att de frågorna är viktiga. Då ville vi ha en replik från Lisa Nåbo från SSU. Socialdemokraterna har ju en skateboardaktivist på listan i år, så ni har ju god representation för den frågan inte minst. Hur vill ni då replikera tidigare talare och lägga till er tanke om högre tilltro i områden med låg tilltro? Jag tycker framförallt att det är obehagligt att man pratar om de här människorna som dem. Som att det inte var en del av samhället. En lika naturlig del som vi är. Bara språkbruk gör ju jättestor skillnad för hur människor uppfattar sig vara en del av ett samhälle som vi alla är ute efter. Då blir det ju svårt när liksom Kristdemokraternas partiledare pratar om att man ska utvisa muslimer som inte lever upp till västerländska värderingar. Som om det var religionen som var problemet. Att det är bara muslimer som inte lever upp till våra värderingar som ska utvisas. Det gör ju en otroligt stämplande effekt på en jättestor grupp svenskar som är med och bidrar och liksom berikar vårt land och som gör det i alla fall att jag tycker det är mycket roligt att bo i Rissne som ligger bara några 10 minuter på cykel härifrån. Liksom. Och att vi då pratar om det som att det finns liksom, där borta är ett parallellsamhälle som är superläskigt och sen glömmer bort att det är politiken som har skapat det. Att det är incitament, det är hur bostadsregler ser ut, det är hur hyrorna sätts, det är hur planprogrammen för nybyggnation planeras. Det är politik som har skapat de här parallellsamhällena, inte individerna som tvingas leva i det. Och det är det som är det viktiga här. Hur kan vi lyfta upp de här människorna som är en del av vårt samhälle, som bidrar, som gör oss rikare, istället för att bara måla ut stora delar av vårt samhälle som problem? Tack så mycket för det, SSU. Och vi vänder oss till Liberala ungdomsförbundet och Erik Berg. Varsågod. Jag kommer från Uppsala. Det är den stad som har varit mest omskriven under förra året och som också fick se mest död, flest skjutningar, mest sprängningar. Och det vi ser är ju att om vi inte har ett starkt Europa, om vi inte har ett Europa som tar tag i riktiga frågor, då kan de som finansierar gängen genom bedrägerier sitta kvar på spanska solkusten. Då kan de som säljer knarket som kommer via belgiska hamnar fortsätta att tjäna massor av pengar via det på det viset. Vi har ju nu en unik möjlighet, och det är fler partier som sluter upp bakom Liberalernas politik, att EU behöver vara en del av lösningen på de här frågorna. För jag håller helt med Douglas att om man växer upp i ett område där man inte ser att poliserna har resurser att lösa brott och där man går runt och är otrygg, då är förtroendet för resten av samhället, allt det här andra, den fina välfärden runt om, den spelar ganska liten roll om man inte känner att brott blir upprättade. Så Luft pekar alltså på att EU kan vara en viktig kraft i detta att skapa tryggheten även i Sverige. Och vi vänder oss till Leon från Grön Ungdom. Varsågod. Nej, men alltså, till att börja med så tänker jag så här, alltså, om man vill ha förtroende för politiken, då tänker jag också så här, när man är liksom en politisk person som yttrar sig om politiska frågor, precis som Ung Vänster sa, så blir man utsatt för sexism och rasism på en, liksom en skala som är helt otrolig nu för tiden. Alltså, jag märker jättestor skillnad från liksom mig och mina föregångare som inte har varit liksom, vita män. Liksom att man utsätts otroligt mycket mer för hot och hat och rasism och sexism. Och det gör att man inte vill liksom vara en del av politiken. Men sen måste jag också prata om det här återigen med misstänkliggörandet av vissa grupper. För att det är inte bara problemet nu sedan 2022, den här nya regeringen. För att då har det absolut trappat upp. Men det här är något som har pågått väldigt länge. Alltså det har pågått i 10 år. Liksom misstänkliggörandet av framförallt muslimer från alltså jättemånga partier. Och det är klart att man inte
ser liksom positivt på politiken och att så här, åh ja, jag vill jättegärna gå och rösta. Om man ständigt liksom vecka ut och vecka in i åratal liksom blir misstänkliggjord för den man är. Liksom. Det tror jag är det stora problemet. Så grön ungdom pekar alltså på misstänkliggörandet av människor i minoritetsgrupper som lever i utanförskap, att det skulle vara en anledning att de deltar mindre i demokratin och i EU-valet särskilt. Och vi lämnar inte det. Vi vänder oss först till Stefan Sarmes från KDU för ett slutord för just den här frågan. Nej, men alltså, jag vill verkligen vända mig starkt mot det Lisa Nåbo sa nyss. Alltså, muslimer som har flytt från förtryckande regimer i sina hemländer, till exempel Iran, kommer till Sverige och tvingas leva under liknande förtryck här för att vissa människor inte vill bli en del av Sverige, för att vissa människor inte vill anamma svenska värderingar. Och det är ett svek mot alla de svenska muslimer som vill leva i Sverige, som vill leva i fred och frihet här, som resten av samhället. Det är ett svek. Men varför de lever i liknande förtryck, menar du? Hur liknande? På vilket sätt? Ja, men det finns ju massa mätningar som gjorts där tjejer, inte minst i förorten, har tvingats på oskuldskontroller, som lever under hedersförtryck. Det är ju ett problem som vi måste bemöta. Men hur ska man då fånga upp dem? Vad menar du? Hur ska man då fånga upp dem som känner att de lever i utanförskap och inte kommer in i samhället? Ja, dels så måste det finnas insatser som hjälper de tjejerna som är utsatta. Men jag tycker också att det är viktigt att politiken skickar en signal till de som inte vill vara en del av samhället, som vill upprätthålla den här hederskulturen, att det hör inte hemma här. Det är inte välkommet. Vi vill inte ha det. Så att de människorna som lever här och som vill leva här ska kunna leva i frihet. Tack så mycket för de tankarna om hur vi får in människor i minoritetsgrupper mer i demokratiska samtalet och särskilt EU-valet den 9 juni, om någon har missat det. För då har vi alla misslyckats på den här scenen, kan jag säga. Vidare så ska jag vilja prata med er om vissa sakfrågor. Men allra först måste vi ju, som Douglas Thor var inne på också, vi har ju då sett klimataktivisten Greta Thunberg lyckas entusiasmera massorna. Har det här dock omvandlats till partipolitiskt antingen engagemang eller stöd? Vad hade kunnat göras bättre för att få med dem i något parti, säger vi? Vi börjar hos Douglas Thor, för du hade så starka känslor om det sist. Mm. Jag beundrade ganska mycket de här rörelserna i början, och det finns vissa delar som jag fortfarande gör det i, men när man har övergått till den här typen av demonstrationer där man, men vi ser olika andra rörelser, inte just Fridays for Future, men andra rörelser som sätter sig ner och blockerar gator och vägar och så vidare. Och Fridays for Future blockerade ingången till riksdagen. För mig signalerar det ju helt fel saker på hur man ska lösa de här problemen. Så som jag känner vår generation, så är det unga som pluggar hårt och arbetar ännu hårdare för att lösa de problem som de ser. De är inte några som känner att inför detta ska jag bara lägga mig ner i hopplöshet härvid, utan det är några som kavlar upp. De blir inte klimatångestfyllda och bara ger upp på livet, utan de kavlar upp, ser till att gå ut och lösa problemen. Och det är vad jag vill se, och det är vad jag vill att vår generation ska bli ihågkommen för. De som gick ut och löste problemen. Klimatångestfyllda Greta-fans får vi höra. My Kårlycke ber om en replik. Ung Vänster. Ja, jag är ju en av dem, kan jag ju börja med att säga. Jag tycker att det är jättebra att demokratin utökas så att fler och fler kan uttrycka sitt deltagande. Det man kan se nu är ju att för det första, den här rörelsen är jättestor och ska lyssnas på. På samma sätt som att jag tycker att arbetare bör få bestämma på sina arbetsplatser. På samma sätt som jag tycker att kvinnor bör få bestämma över sina egna kroppar. På samma sätt tycker jag att unga bör få bestämma framtiden. Även om Vänsterpartiet och Ung Vänster sysslar med partipolitik, så har vi ju alltid varit ute på gatorna med de här rörelserna. Tack så mycket, Vänster, och vi får in Leon McManus och hans lilla finger om en replik. Ja, nej men alltså det som jag tycker känns ganska läskigt med, alltså för att vi pratar om så Greta Thunbergs arv, det är att så här, Greta Thunberg lyckades få liksom miljontals människor att gå ut på gatorna och liksom protestera för en annan politik. Och det har gett ganska lite effekt på politiken. Alltså vi ser att vi fortfarande liksom går i liksom status quo. Vi har en regering som ökar utsläppen nu istället för att få ner utsläppen. Alltså det är ju läskigt hur lite effekt det här har faktiskt fått på politiken och på politiker. Men du tillhör ju själv då Miljöpartiet. Mm. Varför har inte ni lyckats omvandla det här till partipolitiskt stöd?
Nej, men jag tycker faktiskt att alla partier, mitt parti inklusive, ska vara självkritiska. Liksom så här, varför känner inte de här aktivisterna att politiken är med och faktiskt är en del av lösningen? Varför känner man inte att så här, ja, men i partierna så kommer jag kunna göra förändring liksom, och faktiskt se den förändringen som krävs för att vi ska liksom undvika en klimatkatastrof? Så jag tycker att partierna behöver vara självkritiska och inte klaga på de här aktivisterna att, så här, att de engagerar sig på fel sätt. För det bara tar bort fokus på själva frågan. Hur ska vi se till att vi klarar av den här klimatkrisen och den här klimatkatastrofen? Det är det vi ska ha fokus på. Hur vi gör det, inte på liksom vilket sätt som aktivister väljer att engagera sig. Jag tror att vi har hört tillräckligt om känslorna kring Greta-rörelsen. Vi ska hinna med lite sakfrågor som sagt. Jag vill att ni ska prata nu om vilka reformer som krävs för att garantera en ljus framtid för kommande generationer i Europa inom när framtid, tycker jag. Och att det då får vara en del av varför unga skulle lita mer på EU och engagera sig mer i EU. Stefan Sarmes, varsågod. KDU. Ja, men vi behöver ett smalare och vassare EU som fokuserar på de stora frågorna. Vi behöver ett EU som orkar stödja Ukraina mer, som orkar stå upp för fred och frihet och demokrati i hela världen. Ett EU som lägger fokus på ökad tillväxt så att vi unga har jobb att gå till, nya jobb, gröna jobb som också leder till gröna innovationer för att bekämpa klimatförändringarna, för att lösa klimatfrågan. Och det är också en av de absolut största frågorna som EU ska göra och utveckla Fit for 55 till exempel. Tack så mycket. Lisa Nobo, SSU. Vilka reformer bör EU införa för de unga och kommande generationer? Nej, men jag tror det handlar om att göra saker som faktiskt... Unga är inte särskilt mycket annorlunda från andra grupper. Vi bryr oss också om var vi bor och hur vi jobbar och vad vi får i oss och freden och demokratin. Och jag, liksom, det första jag skulle vilja göra om jag kommer in i parlamentet är att se till att man river det frihandelsavtal man har med Israel just nu för att se till att EU faktiskt på riktigt står upp bakom folkrätten. Det tror jag också skulle öka förtroendet för politiken mot unga som tycker att det pågår ett jättestort hyckleri just nu där man bryr sig om mördade barn i en del av världen men inte i en annan, och att det är hudfärgen på de barnen som ofta värderar känsloskalan kring detta. Så att, det tror jag är en sak som EU skulle kunna göra SSU, som ökar förtroendet. Tack så mycket. Erik Berg från Liberala ungdomsförbundet skakar vilt på huvudet när det benämns att riva upp frihandelsavtal. Ja. Vilka reformer vill ni se? Men vi behöver ju se till att EU också kan visa på att man löser problem som unga personer upplever här i Sverige. Och då håller jag för det första inte med Stefan Sarmes alls. Då kan man ju inte ha ett smalt EU som knappt kan verka för att göra några förändringar utan som bakbinds av de regleringar som vi från nationellt håll har satt upp. Utan tvärtom behöver vi ha ett starkt EU där man känner att man kan skicka representanter som gör genuin skillnad. Då tror jag bland annat att det handlar om inför en europeisk federal polis så att vi kan se till att bryta gängen. Fortsätt satsa på ännu vassare klimatpolitik så att Sverige leder omställningen och resten av Europa med oss. Och inför euron så att inte alla svenskar ska bli fattigare medan resten av världen klarar sig bättre i tillväxtligan. Där kom euron också. Vi får in Caroline. Varsågod. Reformer ni vill se. Nej, men jag måste säga att jag håller helt med Lisa Nobo här om att det är superviktigt att prata om att alltså, unga är ingen särskild grupp. Alltså, det finns inga ungdomsfrågor. Ungdomar bryr sig om det som kommer att avgöra framtiden. För freden, friheten och klimatet, alltså, det är de frågorna som är viktiga för unga. Och där behöver vi se till att mäkla fred i världen, att EU ska vara den fredsorganisation som det ändå grundades som att vara. Att oavsett om det är krig i Mellanöstern runt om i världen eller om det är Ukraina, att vi behöver se till att skapa fred. Friheten för att stå upp för demokratin. Se till att inte nedmontera hbtq-personers och kvinnors rättigheter i till exempel Ungern och på Malta och i Polen. Tack så och mycket. Klimatet. Tack så mycket, Caroline. Douglas Thor från Moderata ungdomsförbundet. Vilka reformer vill ni se? Ja, men för oss handlar ifall valet mellan vissa handlar om ifall man ska skicka mer makt till EU eller mindre makt till EU, så handlar det här mer om oss snarare om standardpolitik där det handlar om ifall du har rött eller blått styre. Alltså röd politik med en stor röd grupp, då får du mer röd politik. Det är bidrag så EU blir dyrt och ineffektivt. Det är regler som förstör för våra skogsägare, jordbrukare, företagare. Förbud mot saker som snus och EPA. Vill du ha blå politik, alltså att man gör det bättre för företag, att man minskar regelbördan, gör att fler företag kan växa. Det är till att människor har mer frihet att bestämma över sina egna kroppar. Att kvinnor har aborträtt i hela Europa. Att man till exempel gör att ungdomar själva får bestämma ifall de ska snusa eller inte. Ifall de ska köra EPA eller inte. Frihetspolitik som möjliggör för människor. Ja, då tack vill man ju ha en mycket. Större blå grupp i Europa. Då ska man rösta för ett blått Europa.
Tack så mycket. Nu kommer vi in på aborten också på slutet i debatten. Men så här, vi kommer nog få se er när vi alla är 10 år äldre styra varsitt parti. Otroligt engagemang och kompetens från alla deltagare här idag. Jag vill avsluta med några enkla ja- och nej-frågor, för det tycker jag är trevligt. Jo, då ska ni alltså räcka upp handen om ni håller med, eller ni tycker ja, då åker den upp. Okej, det här är pedagogiskt för alla skull. Bör man förbjuda partiers anonyma trollfabriker på EU-nivå? Hand upp för ja. Hand högre upp för ja. Lite mer pedagogiska får ni vara. Väldigt låga händer på er. Upp med händerna. Det där är ett ja. Det är så svettigt. Det är så svettigt fick jag höra. Tack så mycket. Bör EUs fria rörlighet inskränkas eller begränsas? Hand upp för ja. För kriminella. Bör EU gemensamt förbjuda förbränningsmotorer? Hand upp för ja. Bör EU införa flygskatt? Hand upp för ja. Gud vad spännande det här är, eller hur? Ska abort vara en grundläggande rättighet i EU? Hand upp för ja. Nästa fråga. Bör EU skärpa rättigheterna för hbtq-personer? Hand upp för ja. Tack så mycket. Eller skärpa som ökar rättigheter. Har EU med åldersgränsen för EPA-traktorer att göra? Kan du upprepa frågan? Förlåt? Kan du upprepa frågan? Har EU med, eller så här kan man säga. Ska EU få ha inflytande över åldersgränsen för EPA-traktorer? Hand upp för ja. Gud vad spännande. Ja, det finns väldigt mycket mer att prata om och det är som sagt val den 9 juni till EU. Och vi tackar alla kandidater idag och tack för att ni om 10 år då driver Sveriges politiska samtal. Tack allihopa. Hej. Bevara er.